Måndag och makro står på veckans och dagens agenda. Varmt välkommen säger jag till Börslunch. Det är den 15 december, börsen är glad, skakat av sig fredagens oro upp 0,5%. Glada är vi också över att ha Carl-Johan Lagercrantz på Atlantfonder med i studion tillsammans med Robert Bergqvist. Chefsekonomernas chefsekonom brukar jag säga, men seniorekonom är rätt titel. Vi ska börja med att blicka framåt. Du nämnde att prognoserna inför börsåret 2026 är lite väl glada kanske. Ja, jag noterar det att både vad gäller svenska börsen och det gäller också amerikanska börsen så är det typ tvåsiffriga tal när man tittar framåt här och det är ju väldigt välkommet men man får ju någon känsla i magen. Alltså 2025 ser det ut att bli ett väldigt bra börsår och då är frågan, har vi verkligen kraften till att få ett bra börsår även 2026? Jag tänker mig att man bara vill kompensera. Vi hade fel om 2025 i april och nu tar vi rejält med Ja, alltså man kan ju säga, alltså vi har ju bättre, om man tittar på ekonomernas prognoser, vi har ju bättre tillväxt för om man tittar på Europa och som allmänt att det ska se lite bättre ut och inte minst också då Sverige. Men jag blir alltid lite orolig det här med att ställa sig frågan, är det så att vi ser ett flockbeteende? Är det så att vi ser ett liksom, följa on-beteende, att det här blir att vi springer i varandras fotspår? Jag funderar mycket på när vi gick in i ett år och hade negativa vinstestimat. Jag har inte tittat på det själv, men jag funderar väldigt mycket på det. För att det måste ju någon gång hända att vinsterna går ner. Det har vi ju sett uppenbarligen. Så att... Fast å andra sidan, börsen ska ju vara framåtblickande. Alltså det är klart, det kan ju se lite kärvt ut för 2025 då när man går in i det här. Men liksom, när man sen tittar in i 2026 så kanske vi borde ha en bild av också 2027. Så att det är mer, alltså det gäller att fundera på vilken tidshorisont man jobbar mot. Vi borde ha en bedömare från den nyktra och klarsynta kreditmarknaden. Och det har vi, där sitter ju du. Ja, men... Har du någon reflektion på liksom prognoser framåt? Gör man sånt på kreditsidan? Vi är mycket här och nu. Och det man kan säga om kreditmarknaden och parallellen med aktiemarknaden är att vi har haft en enormt hög aktivitet framförallt inom high yield där jag är verksam, så har det varit ett rekordår, väldigt hög aktivitet. Och det sägs ju att 2026 ska börja väldigt intensivt för vår del också. Vi har hållit på in i kaklet här nu, vilket är ovanligt för den här marknaden. Är det en sån här julrushvecka på slutet att man ska bli klar med transaktioner, emissioner och liknande innan? Vår marknad tenderar att stänga liksom tidigt i december och sen blickar alla framåt mot alla transaktioner som ska göras i januari. Men vi höll på så sent som i fredags, gjorde vi sista. Hur kommer det sig att man slutar så tidigt då? Mycket julbord som ska... Nej, jag vet inte faktiskt. Ofta så är det ju liksom... Det kommer lite i sjok, vår marknad. Alltså, det är sällan det bara liksom tuffar på och görs emissioner, utan ofta så ska alla göra samtidigt för att ser du ett bolag som kommer väl ut, då ska du liksom forcera ut resten vid samma tidpunkt. Det börjar vara makroekonom för då händer det saker liksom dygnet runt i någon del av världen. I någon del av världen. Någonting har hänt i alla fall i Stockholm, eller en hel del saker. Vi har bland annat då Sagax som köper 36 fastigheter i 11 olika transaktioner. Spännande att man klumpar ihop alla dem också. Till ett värde på 1,2 miljarder. Carl-Johan, det är väldigt mycket fastighetsbolaget på kreditsidan. Hur har det gått för dem i år? Vi vet att det gått dåligt på börsen, men hur mår de på kreditmarknaden? De mår bra på kreditmarknaden. Lite för bra nästan, jag säga. Men och jag tycker det är rätt intressant om man tittar på åren vi har bakom oss med 22 och 23 med liksom hög inflation och högre räntor. Men kreditmarginalen som gemene fastighetsbolag betalar på obligationsmarknaden är idag lägre än vad de var innan vi fick stigande räntor. Vilket ändå är konstigt för vi har ju betydligt högre räntor idag och mer osäkerheter. Så att de finansierar sig billigare. Nu har vi fått 2 B för bra nu-spaningar från varsin del av marknaden. Ett stort förvärv har även... Jag blev så upphetsad. Sobi slog till med ett förvärv också, köper Arthrosi Therapeutics för 9 miljarder svenska kronor. Ett par fas 3-studier på gång därifrån.
Affären kan vara värd hela 14 miljarder, så behandlades ner dryga procenten på det här. Vi pratade i morse om att intäkterna, det här är något spännande förvärv, även om intäkterna ligger lite längre fram i tiden. Vi fick industriproduktionssiffror för Europa klockan 11. Jag tänkte inte vi ska stanna vid dem, men generellt så är det en ganska makrodatatung vecka den här veckan. Nej, men det här känns som att det här är sista rycket så att säga, innan årsskiftet. Och, men dels är det ju då centralbanksbesked som är jätteviktiga. Då. Riksbanken som kommer med sitt besked, och vi har också Europeiska centralbanken, ingen kioskvältare, det är nog business as usual tror jag från deras sida. Då. Men sen har vi också då politik. Det pågår ju nu förhandlingar i Tyskland. Får se var det landar någonstans, men det tycker jag är väldigt avgörande. Jag tror att vi står inför någon typ av vägskäl vad gäller just Ukraina. Jag är ingen expert på det här, men jag tror att det kommer vara viktigt var vi landar någonstans här i Berlin idag. Då. Viktigt också för makroekonomi och börs i en förlängning. Absolut. Jag noterar ju som att marknaden sitter och väntar nu på att säga att det skulle bli, och jag håller ju tummarna för att det blir åtminstone någon vapenvila, så kan ju det få implikationer för energipriser och sen kan det spilla över då mot tror jag generellt sett på riskaptit och sådär, att det kan komma tillbaka då ytterligare lite då. Men jag ska säga också det som jag håller ett öga på, det är ju, vi får också sådana här inköpschefsindex som brukar vara en bra indikator på ungefär konjunkturen mår då. Här är ju lite intressant när jag är ute och träffar företag som är internationellt verksamma, så är de fortfarande det här att det är lite tunn is fortfarande. Sen kan man titta på Sverige och inhemsk ekonomi, och vi vet att det kommer rullas ut massa pengar i svensk ekonomi, så att det ser bättre ut för svensk ekonomi, men jag är lite orolig för just exportbolagen och inte minst också med den starka svenska kronan. Ännu starkare i morse. Ja. Förvånande. Truecaller är däremot inte så starkt. Idag faller över 20% efter vad vi får kalla för en vinstvarning, ner nästan 80% sedan toppen i februari. Det var algoritmförändringar som tynger annonsintäkterna, och vi tittade på prognoserna för det här segmentet. Hur var det nu? 60% av intäkterna kommer från annonser. Ja, i senaste kvartalet. De har ju varit betydligt högre än så, men annonsintäkterna har ju tyngt senaste tiden. Det var ju också förväntningar på 274 miljoner i annonsintäkter i fjärde kvartalet. Men enligt det här pressmeddelandet ska det landa på mellan 210 och 230. Så det kan jag konstatera att det var till och med sämre än vad analytikerna redan har skruvat ner förväntningarna till. Eftersom det var ett problem redan i tredje kvartalet. Och i den här bilden ser man förväntningarna för just det segmentet i rött. Det har gått hand i hand med börskursen. Den här tog vi fram innan börsen öppnade i morse. Kraftigt nedställd. Svänger där ute? Ja, men verkligen. Det får man ju säga. Och framförallt de här bolagen som ändå kom till marknaden under den här jättehåsen vi hade och alla skulle till börsen. Det är så kort historik så att slagen blir väldigt stora. Förvaltarna där ute ska göra förändringar. Ja, det har ju verkligen varit en förvaltardarling. Jag funderar på om de kanske borde byta notering till Indien istället, eftersom där huvudintäkterna kommer ifrån. Kanske hade fått sig en uppvärdering, vem vet. Men på tal om stora rörelser, volatilt på börsen i år har det varit. Vi har en bild som du tagit med dig, Robert, som ska titta på. Och så får du ge dina känslor kring volatilitet. Lucia-ljus som skimrar på topparna. Ja, men precis. Det är 4 sådana här tillfällen som jag tycker är lite intressanta då. Lucia-ljus, det är bara 4 ljus. Du tänker på en adventsljusstake. Jag säger så här, att jag välkomnar de här topparna. Sen det här som hände nu, Liberation Day, där i början på april, det var ju då dramatiskt som vi ser den här bilden då. Men jag tror att det är bra med när volatiliteten går upp. För det gör ju då att jag kommer tillbaka till det här med att det finns alltid en risk för flockbeteende, tunnelseende. Och när vi får de här spikarna i volatilitet, det gör att ekonomer, centralbankschefer, företagsledare, politiker, vi tvingas att stresstesta hur vi ser på framtiden. Så att ju fler sådana här toppar, desto lugnare känner jag mig faktiskt då inför 2026. För det innebär att då har vi verkligen stresstestat våra prognoser och sådär, att vi har en god grund att stå på. Det låter som att man mår bra av att nyktra till lite grann då och då. Ja, men jag tror det. Och du minskar, för det finns alltid den här risken att ingen tänker, att alla springer åt samma håll. Och det måste vi få bort då. Sen kan jag bara notera, om man tittar på det här indexet som visar volatilitet för börserna, men ni kan ju titta på volatilitet allmänt för finansiella priser, så ligger det på ganska låga nivåer. När man nu ser tillbaka på 2025 som tycker jag är väldigt, delvis kanske då spännande, men också ett mycket skrämmande
skrämmande år. Om man tänker på krig och politik som har kommit ut. Så man är lite förvånad över att volatiliteten faktiskt då inte är högre än vad vi ser i marknaden då. En reflektion från ditt tal? Ja, men vi känner ju av det mycket på kreditsidan också och ser vi på den här grafen så var det ju framförallt Liberation Day som satte stort avtryck på kreditmarknaden. Men jag håller helt med om att det behövs sådana perioder för att man ska liksom se lite mer nyktert på marknaden och inte bara springa med. En enkel börstrading-reflektion kommer från vår vän PJ Bodenholm, hedgefonden på X. Han hade en liknande graf, vi kan titta på den en gång till och konstaterade helt enkelt att man borde köpa aktier varje gång VIX är uppe och spikar runt 25 någonstans. Det har hittills lönat sig väldigt bra att gå lång när det är som stormigast. Börsen är väl upp 20+% sen Liberation Day, så att det är 26-27%. Vad är det som händer på kreditsidan då när volatiliteten ökar? Är det färre bolag som vill ta in pengar, liksom börjar saker spöra isär? Vad händer? Nej, en vanlig reaktion är ju att pengar ska ut ur fonderna. Så att vi ser stora utflöden och ett hårt säljtryck på marknaden. Och det vi såg på Liberation Day var ju kraftiga utflöden. Och till våran fördel i det här fallet så var det en ganska kort period. Det går inte att likställa med coronakraschen, men vi började se tendenser av att det började bli ordentligt stressat och sen kom ju själva vändningen. Men vi såg kreditindex som verkligen spikade upp i det här. Om man ser coronakraschen väldigt tydligt, den extremt negativa stapeln 2020, men också förstås Liberation Day till höger på nedsidan där. Det här är andel av AUM också, eller hur? Som kommer i utflöden. Precis. Ja. Och som sagt, spiken vi ser då under Liberation Day ner är ju inte i närheten av coronakraschen. Men hade det hållit ut i någon vecka till, då hade det nog kunnat bli riktigt blodigt. Men sen såg vi också att flödena kom tillbaka en månad efter och då ser ju allting rätt bra ut. Jag har en vag magkänsla att de här uppställen i volatilitet inte varar särskilt länge. Att vi får ganska korta spikar nu för tiden. Du som har varit med ett tag, delar du den? Det var ingen ålderhiss. Nej, absolut. Nej, men jag tror ju liksom det här med att man får gå tillbaka, liksom, vad är det som i grund och botten som driver börserna? Och då har det ju varit liksom räntor och vi har centralbanker som agerar. När det gäller då det här året och 2025 så har vi också fått lära oss då Trumps beslutspendel som svänger fram och tillbaka. Han kalibrerar ju liksom hela tiden sin politik. Om han märker liksom att börserna reagerar negativt eller räntorna går upp, då tar han steg tillbaka. Så jag kan ju tycka liksom att när man ser såna här, när det blir de här spikarna, då är det tycker jag, ett bra sätt för oss att liksom trycktesta våra tankar kring framtiden. Men vi vet också då att sannolikt så kommer det här att återhämta sig. Vi nyktrar till och Trump nyktrar till. Nästa bild handlar också om kreditmarknaden. Jag kan ta en titt på den. Ändå ett rekord, inte bara i inflöden som vi tittade på förut, utan också rekord i emissioner. Alltså företagen passar på att låna in pengar i marknaden. Ja, och den här bilden visar då över Nordisk High Yield som har varit superaktivt nu under året. Och vi såg även ett väldigt aktivt 2024, men 2024 bestod till en stor del av en återhämtning av det som inte gick att göra under 2022 och 2023. Det vi ser i år är en fortsättning på det helt enkelt. Att man vill diversifiera sin skuldsättning, komma ut på obligationsmarknaden till rätt hyggliga villkor för bolagens del. Skulle du kalla det för att marknaden är överhettad? Saker, om vi ska prata om att det är för bra just nu. Är det man ska se i den här marknaden? Eller Jag tycker det är ganska balanserat nu om man ser till flöden av pengar in som ska placeras i den här marknaden också. Att bolagen har de här möjligheterna att göra obligationer. Men delvis. Tittar man på bilden igen så ser man att 2021 var ett otroligt år, dopat år med negativa räntor och alldeles för billigt egentligen att låna pengar. Att vi nu överträffar den rätt ordentligt trots att vi har rätt mycket mer osäkerheter och högre räntor och högre risker i inflationen det kanske är anmärkningsvärt. Marknaden har blivit blind för risker.
Jag ville Man jagar i. spetsa till det. Ja. Ja, men det kanske är det som är det nya normala, tyvärr. Att vi får liksom lägga risknivån på högre nivåer. Då. Men det är ju som sagt, om man tittar på handelsosäkerhet och ekonomisk-politisk osäkerhet, det har ju faktiskt backat tillbaka från de här extrema nivåerna, även om det är väldigt hög osäkerhet. Och här kan jag ju tycka är lite intressant, när man återigen pratar med företag, så är man ju väldigt bekymrad som företag. Inte kanske man gillar inte tullarna. Men det som är den stora faran, det är ju det här om osäkerheten stannar och liksom, vi börjar se det här med vänta och se-beteende hos hushåll och företag. Att man säger att okej, vi ska köpa den här saken eller göra den här investeringen, men vi gör det inte idag, vi väntar tills imorgon eller om en vecka. När alla gör det globalt, då sjunker liksom tillväxten. Jag var inne på något du sa nyss. Du nämnde ju att marknaden tar ett steg tillbaka och nyktrar till då och då. Trump har ju testraketat en ny Fed-chef och i olika omgångar under året tycker jag att han har naggat på centralbankens oberoende. Och min känsla är att just nu så är inte marknaden särskilt orolig över det. Rätta mig om jag har fel. Nej, men jag håller med. För det som skulle kunna hända nu tror jag att amerikansk penningpolitik tyvärr kommer bli mer politiserad. Sen är det bara frågan graden av politisering. Och det här talar ju för att det ökar sannolikheten för att det kan bli ett antal räntesänkningar från den amerikanska centralbanken under nästa år som kanske inte är helt motiverade av det ekonomiska läget då. Men om vi tror det och marknaden tror det, då ska ju faktiskt inflationsförväntningarna upp. Och jag ser ju inte att inflationsförväntningarna stiger, utan de är ganska stabila. Så att du har ju helt rätt. Det här med att än så länge så har marknaden tagit väldigt lätt på det här. Men vi får se vem som träder in och vilket bråk vi kommer få. För jag tror vi kommer få en del bråk och splittring inom amerikanska centralbanken. Och det kommer visa sig under första halvåret då nästa år. Det är stökigt, kanske högre volatilitet då också. Jag reagerar på att det är Kevin Hassett som har varit favorittippad. Men nu har Kevin Warsh börjat dyka upp där som en så länge han heter Kevin så kommer han bli vald. Men ja. Ja, och jag tror inte det spelar någon roll. Liksom, så länge han heter Kevin. Men liksom, han ska utses av presidenten och presidenten vill ha låga räntor. Så att jag tror det blir väldigt svårt att bli ny ordförande om man inte kommer driva igenom då lägre räntor. Sen är det som så att han ska ju godkännas då av senaten. Och där är jag helt övertygad om att oavsett vem det blir, de kommer säga att vi ska absolut ha en oberoende centralbank. Men liksom, då kan man ju lyssna på och läsa Rödluvan. Det sa vargen också. Liksom. Man kunde inte lita på det. Vi har en bild, en veckans kalenderbild jag tänkte vi ska gå vidare till. Där ser man flera centralbanksbesked. Det är lite av en superräntevecka i någon bemärkelse. Robert var inne på att Riksbanken inte kommer göra någonting, inte så många andra heller. Vi är lite i slutet. USA är ett undantag, annars är vi lite i slutet på sänkningscykeln. Hur mår kreditmarknaden i ett sånt läge? Ja, det är väl det vi har sett också då, med den här höga aktiviteten, och vi har ju framförallt sett bolagen göra betydligt längre obligationer än vad vi har varit vana vid i nordisk marknad i alla fall. Innan har det varit väldigt tydligt att man vill göra ganska kort, alltså 2-3 år var normalfallet, att man emitterade i nordisk high yield för 3-4 år sedan. Men nu ser vi att bolagen har framförallt går längre ut på löptidsskalan då till 5, 6, 7 år. Och vad beror det på? Beror det på att man tror att liksom, man har sett klart nu och stjärnorna står rätt? Och Ja, eller också så var det en dyrköpt läxa att du hade allt för kort finansiering under 22-23 när du såg räntor spika. Så att, men det kommer ju också innebära att vi kommer få se större slag när volatiliteten väl ökar på kreditmarknaden. För desto längre löptid, desto större blir slagen när vi ser omprissningar. Ja, en punkt kvar. Ja, jag har glömt vilken det var. Det är så att det är lite... från volatilitet till produktivitet. Vi har en bild på produktivitet, ett begrepp som jag egentligen kämpar med att egentligen förstå, men ett slags betyg på hur bra ekonomin är. Ja, men man kan säga lite förenklat då, det är egentligen, du stoppar in massa insatsgrejer då, det kan vara arbetskraft, det kan vara metaller, det kan vara vad som helst, och så mäter du vad du får på utsidan sen, och du vill ju att du ska få ut så mycket som möjligt och med så lite insatsgrejer som möjligt då. Och det är det som är produktivitet. Och, alltså man kan luras lite med så här mått och, så här, och det är svårt att mäta, men jag tycker den här grafen, du sa tidigare att du blev lite upphetsad här i studion då. Jag blev upphetsad av den här grafen. Nu är det torrt och tråkigt då, men det här
det här är ju både skrämmande och spännande när man ser det som en amerikansk produktivitet bara liksom lyfter. Och hur det är i Europa då, vi går liksom sidledes. Vi måste liksom lyfta produktiviteten. Varför måste vi göra det? Ja, men det här visar ju då att vi måste bli mer effektiva, vi måste skapa välstånd. Om vi har en kurva som pekar uppåt, då är det för mig en signal om att det här är företag som kan skapa vinster. Jag skulle ju hellre placera pengar i USA när jag ser en sån här graf än i Europa då. Plus att om du har ökad produktivitet, då minskar ju som risken för också högre kostnader och därmed också inflation. Så att Europa, det här är en väckarklocka för Europa. Jag hoppas att alla i Bryssel sitter och tittar på den här grafen för att vi måste få fart på produktiviteten. Jag hoppas alla i Bryssel sitter och tittar på Börslunch. Har du någon avslutande reflektion? Nej, jag hoppas det också. Jag vill ändå, för jag tycker det är så spännande, hur får vi ett 5-punkters åtgärdsplan då? Är det liksom elpriser, regleringar, kapitalmarknad som fungerar bättre eller vad ska vi ha i önskelistan? Men du är inne på det och dessutom mer av det här med teknologisk acceleration. Vi måste, det är uppenbart att i Europa och även då Sverige, vi ligger ju efter om man tittar på USA och Kina. Och vi måste ha liksom också, du var inne på energiförutsägbarhet. Det handlar inte bara om priset utan det handlar om liksom accessen då till energi. Och sen får man ju inte glömma också arbetsmarknaden. Alltså, vi ställer om våra ekonomier nu enormt med både klimatkris och det säkerhetspolitiska läget. Vi måste ha en arbetsmarknad och en arbetskraft som är anpassad efter de nya behoven. Och där känner jag att liksom USA har bättre förutsättningar att agera snabbare än vad Europa har då. Där får vi sätta punkt. Det var väldigt intressant. Det blev som en liten julklappssäck ändå att lägga under granen för EU:s beslutsfattare 2026. Mer av samma imorgon, 11.45. Då blir det aktiecase, Scandic Hotel står på menyn bland mycket, mycket annat. Lite lax kanske också. Vi ses då. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.